Tjenare och välkomna till mitt lilla soffhörn. Det är det hörnet jag brukar sitta i när jag jobbar lite hemma ibland. Filosoferar, kollar på tv. Det är här jag trivs att sitta. Eftersom det är första gången jag spelar in en sån här film så tyckte jag det här var ett riktigt bra ställe att sitta på. Och jag gör givetvis något annat som är väldigt viktigt för mig. Jag dricker mitt kaffe här i hörnet. Kaffe är en av de viktigaste sakerna i mitt liv. Jag spelar in den här filmen för att jag har ju lovat att spela in den här filmen. Jag skulle spela in filmen när jag hade 150 följare på min Facebook-sida. Vilket jag inte var helt säker på att jag faktiskt ens skulle få. Men det gick så här fort. Och precis just nu så har jag 171 följare på min sida och 33 följare på Instagram-sidan med samma namn. Jag spelar in den här i soffan också för att visa att man kan nå ut på ganska enkelt sätt. Om ni ser att jag tittar ner lite emellanåt så är det för att jag har gjort lite minnesanteckningar i min dator. Det är inte för att jag inte egentligen vet vad jag ska säga, utan det är mer för att jag ska hålla mig till det jag ska säga och inte sväva ut i allting och så det här blir alldeles för långt. Jag ska prata om bakgrunden till varför jag har startat den här sidan och jag ska prata om syftet med sidan. Om jag pratar om mig själv då. Jag har ju levt med obehandlad ADHD fram till bara för några år sedan. Vilket gjort att jag har gjort en hel del dåliga val i mitt liv. Jag har lidit av oro, ängslan, ångest. Jag har tillbringat mycket tid i miljöer med människor som har haft samma problem. Jag har levt i dysfunktionella förhållanden. Jag har tampats med existentiella tankar. Som tur är har jag varit feg, för feg. För att falla helt in i dem. Men på den här tiden så har jag ju faktiskt kämpat en hel del. Jag har dragit en hel del lärdomar. Hur jag har lyckats att ta hand om jobbiga saker i livet. 2008 så började jag faktiskt förstå att det var dags för mig att göra någonting åt mitt liv. Innan jag skulle duka under av den psykiska ohälsan eller något i spåren av den. Av alla dumma beslut jag tog på grund av den. Eller på grund av de miljöerna jag valde att vara i på grund av. Och 2013 började jag på allvar, på ett strukturerat sätt, bygga upp ett verktyg som jag kunde jobba med för att få ordning på mitt liv. För mig så var det en uppförsbacke. Jag hade så här mycket grejer som jag inte trivdes med. Och det var så här långt kvar för mig att gå ifrån där jag var till det jag ville vara. Så jag var tvungen att strukturera upp det här på något bra sätt. Jag var tvungen att få det överskådligt för att kunna komma någonstans. Så det är lite av bakgrunden. Om vi då går in på syftet med sidan. Ja, syftet på sidan är för mig att sprida lite av min erfarenhet och mina